antar jag skulle hjälpa er. Känns fel att överhuvudtaget vara här. Jag har funderat länge på om det är rätt. Känns som jag går bakom hans rygg på något sätt. Jag kommer inte hit för att jag stöttar er. Jag måste bara säga till dem vad jag ser. Tomma skallar. Jag hatar dem alla. Jag kom för att jag måste, jag är den som ser. Jesus han kan inte hantera det mer. Och dessutom tror jag Jesus håller med. Han har inget emot att jag är här och ser. Han säger att sanningen ska göra en fri. Men sanningen det är att denna hysteri kommer balla. Han blir hatad av alla. Var mild och vis. Kaja, fast jag du förstår mig givetvis. Varför har vi lotten? Varför är det vi? Så tvingas genomskåda deras drömmer i. Men något som faller på oss, den är otacksam. Men någon gång måste verkligheten bryta fram. Den som jag är kallad att bli hatad. Hatad av alla. Allting är klart för att verkställa orden. Du vet vad han finns, vi behöver din hjälp. Vilken hjälp du kan ge oss går ej obelönad. Vi kassar med stålar i handen kontant. Allt vi behöver är en plats och en tidpunkt. Vi får din Jesus och du får en slant. Jag vill inte ha era pengar. Du fäller in pengar. Vi klarar oss bra. Jag vill inte ha era pengar. Men du borde nog ta dem. Något ska du väl ha. Tänk på allting du kan göra för summan. Ge till de fattiga. Gör bättre för fler. Dina motiv, ja de har vi noterat. Det här blir en bonus. Och ingenting, ingenting, ingenting mer. Ska det nog passa utmärkt. Långt från allt folk. Där i trädgårdarna i. Getsemane. Yeah.